Välkommen tillbaka Det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom negativa tal i matematik M1b Negativa tal pratar vi om alla tal som är mindre än noll. Så om den här är min tallinje, här är noll. Alla här större än noll är ju positiva men alla som är mindre än noll är ju negativa tal. Den här tallinjen pratar vi om den tal, den, om du har kollat på talens historia då pratar vi om reella tallinjer inte annat. Okay. Eh, ja, vad, vad ska man tänka när vi pratar om negativa tal. Många elever tycker att negativa tal är besvärliga att hantera. Det är sant, det är inte så lätt att hantera negativa tal. Det är lite abstrakt. Därför det, in, det kommer inte naturligt i vår vardag egentligen. Men eh, om jag som kommer från ett varmt land. Eh, det är jättesvårt att hantera den här negativa talen De flesta av oss i alla fall. Därför vi kan inte uppleva det. Men här i Sverige man kan uppleva negativa tal. Hur då? Genom att eh, känna den på vintern. Så när, när det blir kallt, i, sitt, i, i luften så kallar man oh, nu börjar det minus grader. Då pratar vi om negativa tal. Så om det kallare är kallare än noll när eh, vattnet börjar frysa då är det negativa tal vi pratar om. Okay? Så Det är lättare. Så om det är kallt då är det förmodligen väldigt kallt och förmodligen det är minusgrader vi pratar om. Okej, till exempel nu då om jag skulle ge en uh, situation här. Det betyder att den här är minus 5 redan på dagen kanske minus 5 och sen ännu kallare betyder det. Så om jag har minus 5 där och minus 8 betyder att jag ska till vänster, åtta steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Om du räknar det blir det minus 13. Så det här är minus 13, ännu kallare. Men däremot om det är på, på natten, på natten är minus 5. Sen blir det varmare under dagen. Så vi har fortfarande minus 5 som är vår utgångspunkt men vi ska 8 steg till höger istället. 3 4 5 6 7 8. Så om du räknar den inklusive 0 så får du 3 här. Alltså minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3. Så här är det. 3. Okay. Och sen man kan addera negativa tal. Till exempel det finns olika situationer här som vi kan göra. Vi har negativ till exempel 4 alltså negativ först och sen adderar vi med positiv. Vi behöver inte um, i Sverige använder man negativ en parentes när vi betecknar negativ. Andra länder blir det fyra är ju upphöjd, så. Då använder man fortfarande den i fysik till exempel och kemi. Andra naturkunskap då. Men i matte i Sverige så använder man parentes istället för att beteckna negativ. Okay. Så har vi sju eh, till exempel. Då betyder det att vi har eh, som vi har gjort innan så har vi negativ sju steg till höger inklusive noll så har vi tre. Det kan hända också att vi har två negativa tal. Jag använder samma tal där så att ni ser hur den växlar. Den här om vi har två olika som är bredvid varandra. Jag ska bara visa. Den här två här. De är bredvid varandra och de är olika. Det som händer med dem är att de blir minus. Så vi har egentligen här minus 4, minus sju. Så det är minus elva. Mina elever de flesta i alla fall tycker att det är lättare att tänka att om jag har två likadana alltså två negativa där två tecken negativa för, för de här talen, termerna. Vad de gör är att de adderar bara och sen lägger in tecken. Det är upp till er, jag använder inte det. Men många elever gör det. Men det är upp till dig naturligtvis. Det kan hända också så här att vi har positiv där sen vi har negativ där istället. Då som sagt det är samma igen där som vi ska göra. Det är fortfarande olika här. Och då blir det minus. Därför de är olika så har vi fyra subtraherande så har vi negativ 3. Så Följer du dessa sättet så blir det bra. Och Sen vi har vi subtraktion av negativa tal. Subtraktion nu. Vi ska använda samma tal till exempel minus 4, negativ 4 då subtra med 7. Så ser du att den här blir negativ 4 minus 7 är exakt samma som den här. Det blir det negativ 11. Okay. Och sen vi har negativ 4 subtraherar med negativ 7. Där. Och där kommer det situationen som de är lika. Så när de som är bredvid varandra är lika. Då den här blir plus. Så har vi negativ 4. Jag skriver negativ 4 plus 7 istället. Så ser du att den är samma situation som den där uppe. Då är det 3. En annan situation är att vi har eh,

Så blir det plus igen då. Så har du 4 plus 7. Och det är vanlig addition. Då blir det 11. Okej, okay. så det är inte så svårt om man säger så. Bara att tänka på att addition och subtrande de är nästan lika med varandra, det är olika situationer bara. Det viktigaste att du ska tänka är att du ska eh, Tänka de som är bredvid varandra, inte de som är långt ifrån varandra. Bara de som är bredvid, precis bredvid varandra. Om de är olika då är det omvandlade till minus som vi har gjort här. Men om de är lika omvandlar du till plus som vi har gjort här. Okay? Så När du känner dig redo så har vi 13 till 18 sidan alltså. Och sen har vi 1047 till 1074, det är ganska många uppgifter där. Och sen innan i sidan 12, det finns som heter räknaren. Jag ska passa på att ni kan träna er räknare nu. Trots att ni kan låna i vår skola här. Du kan låna i receptionen Miniräknare Men om du vill verkligen bekanta dig på den miniräknare som du vill använda Om du ska bara läsa matte 1b, det räcker att köpa Casio Fx82ex Men om du vill gå vidare till matte 2b eller matte 3b Det bästa är att köpa Casio FX 7400 G2. Jag rekommenderar den här. Okay? Så att uh, du har någonting att använda i framtiden. Okay? Och vi ses till nästa genomgång. Här är det så bra.